Det jag ska gå igenom idag är OWASP och OWASP Top 10. OWASP står då för Open Web Application Security Project, som är en ideell organisation som startades 2001, och 2003 släppte de sin första Top 10. Och OWASP Top 10 är då en samling av de 10 vanligaste IT-säkerhetsbristerna som finns på webben idag. Jag ska också säga att OWASP är den största organisationen inom IT-säkerhet. De har ungefär 200 lokala avdelningar, finns i 6 världsdelar i över 75 länder. Och så jag tänkte lägga upp presentationen idag. Det är inte bara att gå igenom teorin bakom bristerna, utan även försöka visa lite bilder och visa vad en hackare faktiskt ser när de upptäcker en brist. Är det så att ni har någon fråga eller något sånt där, så bara hojta ut, och vi kan även ta en frågestund efter presentationen. Och då hoppar jag direkt in här då på första bristen, som är injection. Och det är helt enkelt att en angripare får lov att exekvera kod utan att vara autentiserad för att göra det. Exemplet här är ett vanligt webbformulär där en användare egentligen ska kunna söka på ett ID-nummer och få då fram förnamn och efternamn. Men om applikationen inte filtrerar in datan, så går det istället att skicka in en databasfråga i det här webbformuläret. Och som vi kan se här nu, eller här nere rättare sagt, så returnerar nu webbformuläret istället för förnamn och efternamn ut användarnamnen och ett så kallat hashat lösenord. Alltså hur lösenordet är sparat i databasen när det är krypterat. Det är också väldigt enkelt att utnyttja. Det finns färdiga program som gör detta. En angripare behöver inte kunna skriva en enda databasfråga för att kunna utnyttja en sån här brist. Här är ett program som heter SQL-map som används mot exakt samma webbformulär. Och här kan vi då se att användarnamnen är listade igen. Vi har lösenordshasharna. Och tack vare att det är dåligt krypterat så har programmet även dekrypterat de här lösenorden. Så vi har användarnamn och lösenord i klartext och kan då logga in i applikationen och ta över de här användarna. Ett annat exempel här är en brist som påverkar framförallt webbapplikationer som pratar med en MySQL-databas. Och det är att om den användaren som är kopplad till databasen och webbapplikationen har tillgång till flera databaser, så kan det med hjälp av bara en sån här brist i ett sökformulär gå ur databasen som är tänkt och även läsa alla andra databaser som den användaren är kopplad till. Så i det här fallet då, med bara den här bristen, så går det att få ut 7 stycken databaser. Väldigt vanligt förekommande, framförallt i äldre applikationer. Och det är också enkelt att upptäcka. Ett exempel här är bara att göra en vanlig Google-sökning. You have an error in your SQL-syntax. Site.se för att få fram svenska sidor. Det returnerar 12 300 resultat på hemsidor som skulle vara mottagliga för detta och där en användare eller angripare skulle kunna gå in och ta ut databaserna. Och vill angriparen inte googla detta fram själv, så finns det dessutom program som gör detta åt honom. Han kan då starta ett program. Programmet går ut på nätet, letar efter sidor som är sårbara, verifierar att bristen finns. Han kan sedan exportera den här listan till programmet vi precis såg, och sen har han ett fullt stöd för att få ut flera tusen databaser under väldigt, väldigt kort tid. Påverkan med den här bristen är ju ofta allvarlig. Ibland kan det då till och med leda till ett komplett övertagande av en server. Här är ett exempel med en pingtjänst. Vi kan här se att normalt sett ska du kunna pinga en server eller pinga en domän eller liknande för att se, finns den här domänen uppe? Men det här kommandot kan avbrytas, och istället så körs ett systemkommando som skapar en pipeline in till servern på port 444. En angripare kan sedan ansluta via till exempel Netcat till den här webbservern och port 444, och då komma in och bli den användaren som kör webbapplikationen och har samma rättigheter som den användaren. Och har angriparen väl kommit så här långt, så finns det stora möjligheter för honom att eskalera sina rättigheter och därigenom nå superanvändarnivå eller rootnivå, och då ha komplett kontroll över hela servern. Den andra bristen heter Broken Authentication and Session Management. Det är att autentisering och sessionshantering ofta inte implementerat på ett korrekt sätt. Och det är också relativt enkelt att utnyttja och också att upptäcka för en angripare. Och det är också mycket vanligt förekommande att det finns någon brist i den här kedjan. Och det är också en allvarlig påverkan just på grund av att angriparen tar över samma rättigheter som det övertagna kontot har. Ett exempel här är en webbapplikation där du har en login.
När du väl har loggat in så sätts det en kaka och du får där ett sessions-ID. Du får det här sessions-ID för att du inte ska behöva logga in på varenda sida du går in på, utan att du ska hållas inloggad i applikationen. Och om då en angripare kommer över det här sessions-ID så kan den användaren eller angriparen ta över det här kontot utan att veta varken användarnamn eller lösenord och få precis samma rättighet som du har, om inte sessionshanteringen sker på ett korrekt sätt. Och hur gör då en angripare för att komma åt en sån här sessions-ID? Då använder de ofta bristen, den tredje bristen, som heter cross-site scripting, förkortas ofta XSS. Och det är då att en angripare får lov att exekvera ett skript i ett Office webbläsare. Här är ett exempel med en applikation som ska svara tillbaka ett namn. Så den säger what's your name? Du kan skriva in Oscar och så ska applikationen svara hello Oscar. Men det går även här att avbryta det här kommandot och istället skriva ut något som heter document cookie. Alltså där kakorna hålls. Och här ser vi då att sessions-ID:et ligger. Relativt enkelt att utnyttja. Det är den absolut vanligaste säkerhetsbristen som finns idag. Jag har läst siffror som säger att det är runt 80% som är just cross-site scripting-brister. Jag ska inte svära på att de stämmer, men alla är i alla fall överens om att det är den vanligaste säkerhetsbristen som finns idag. Och den är också väldigt enkel att upptäcka då med hjälp av skanningsverktyg och liknande. Och här ska vi gå igenom då lite påverkan och hur en angripare kan göra för att komma över flera sessions-ID:n. Den här exemplet kommer från början från MySpace. När du hade en sida där du då kunde skriva lite själv om dig själv. Och det här är det, samma princip som det här exemplet gör, så varenda person som gick in och besökte dig som var inloggad, utan att du såg någonting i bakgrunden, så skickades även din session till en angripare. Och det vi kan se här då, vi kan tänka oss att detta är en vanlig bloggsida eller någon sida där du kan kommentera på. Du skriver in ditt namn och du skriver in ett meddelande. Men här har vi också skrivit in ett skript. När en vanlig användare läser in sidan så ser det helt normalt ut. Det ser inte ut att vara några konstigheter alls här. Som ni kan se, det här är ett vanligt meddelande. Och här är ett meddelande som innehåller ett skript. Men om man däremot kollar koden här så ser man att här ligger ett skript in i det här meddelandet. Och det här meddelandet gör, det är att den tar den inloggade användarens document cookie och skickar den till en extern angripare. I det här fallet då kan vi se att angriparens server är 192.168.1.221. Här ser vi då att det kommer någon och ansluter till angriparens server. Han kommer från 192.168.1.164. Det är alltså offret i det här fallet. Offret har då en POP-sessions-ID som är följande. Och nu har då angriparen tillgång till det här offrets konto. Och det enda det här offret gjorde, det var egentligen att ladda en sida. Fjärde bristen heter Insecure Direct Object Reference. Och det är att angriparen ändrar ett parametervärde för att nå ett objekt som den här egentligen inte ska ha tillgång till. Exempel här är att en angripare har kontonummer 666 som han normalt sett ska kunna editera. Men om angriparen ändrar till account 123 till exempel och fortfarande kan editera kontot 123, så är detta en Insecure Direct Object Reference-brist. Enkelt att utnyttja, också relativt vanligt förekommande, också det här enkelt att upptäcka med hjälp av skanningsverktyg. Och påverkan varierar ju helt på beroende på vad angriparen kan göra med det här objektet. Femte bristen, hänger alla med än så länge? Är det några? Perfekt. Femte bristen, security misconfiguration. Det är att angriparen tar sig in i systemet genom ett standardkonto, icke-uppdaterad mjukvara, en öppen port eller information från felmeddelanden som gör att en angripare kan specificera vilket system de använder och därigenom hitta sårbarheter för det systemet. Ett exempel här är ett vanligt felmeddelande. Men ur det här felmeddelandet kan vi även se att webbapplikationen kör JBoss Web 7.2.0 Final. Och då kan en angripare i det här fallet söka på sårbarheter för just JBoss Web 7.2. Detta är också väldigt enkelt att utnyttja. Här kommer ett exempel från WordPress. WordPress är ju det största CMS-systemet, alltså Content Management System. Det finns ungefär 75 miljoner installationer av WordPress ute idag. Och så WordPress fungerar i 98-99% av fallen. Det är att du har en domän, men du har också ett administrationsgränssnitt som ligger under
domänen /vp-admin eller vp-login. Och så som WordPress fungerar enligt grundkonfigurationen, det är att en användare eller angripare kan testa hur många lösenordskombinationer som helst. Du kan alltså testa 100 000 lösenord och systemet säger aldrig att någonting är fel. Och fram tills för några år sedan så fanns det alltid ett standardkonto i WordPress som hette admin. Nu går det att ändra det, men fortfarande så många som har satt upp flera WordPress-sidor använder kontot admin för att man är van vid att det här kontot ska alltid finnas. Och de här tre sakerna, att det finns 75 miljoner installationer, en angripare vet var administratörsgränssnittet ligger, plus att det går att testa hur många lösenord som helst, gör ju att WordPress är extremt utsatt för hackingattacker. Det finns jättemånga verktyg som bara går runt och letar efter vp-admin på domäner, och om de får en träff så försöker de logga in. Och bara ett exempel här är att jag driver en liten sida som heter nerdybynerds.com. Det är verkligen inget speciellt. Det är bara en sida bland de här 75 miljonerna. Men skillnaden här med Nerdy by Nerds är att om en angripare försöker logga in fler än 5 gånger, eller en användare för den delen, så låses den IP-adressen ut och det skickas ett mail till mig. Och Nerdy by Nerds har egentligen ingen inloggningsfunktionalitet, så alla de här eventen vi ser här från november till januari är attackförsök mot hemsidan. Och igen, det här är bara en av alla 75 miljoner, det är inget speciellt. Och det är väldigt, väldigt många som kör just WordPress-sidor men som inte har någon aning om att det sker många attackförsök mot deras sida. Och har man ett dåligt lösenord så är det stor chans att det är någon annan som också har tillgång till den sidan administratörsgränssnitt. Det är också vanligt förekommande och då enkelt att upptäcka. Här är ett exempel från en sida som har implementerat HTTPS, alltså krypterad kommunikation. Men den här sidan är då mottaglig för en OpenSSL-sårbarhet. Och det här gör ju då att även om sidan ser ut att använda HTTPS och också använder HTTPS så går det att nedgradera anslutningen till HTTP och då läsa den i klartext. Se allting som skickas helt enkelt. Och påverkan varierar ju då ofta, men den är ju då ofta allvarlig och det beror ju mycket på också var i systemet de här säkerhetsbristerna finns. Här är ett rätt så gammalt exempel faktiskt, men jag tycker ändå att det är värt att ta upp det på grund av att det är en så stor applikation. Det här är från 2013-08-24 och det är Gmail. Här gjorde jag ett test när jag skulle logga in på Gmail. Jag använde Internet Explorer 10 och jag loggade in via en säker anslutning, alltså HTTPS. Jag loggar in, jag läser in min mail och det står fortfarande att det är på HTTPS. Jag tror alltså att jag har loggat in säkert och att det har skett via en krypterad anslutning. Men i det här fallet, så, som tur var så var det jag själv. Så har någon i nätverket lyckats nedgradera min anslutning precis när jag loggade in. Nedgradera den till HTTP och kan då läsa ut användarnamnet oskarandersson89@gmail.com och sen strikt över lösenordet, men det är lösenordet i klartext där bakom. Och här kan man då också se att även om jag loggade in via HTTPS, jag trodde att jag var helt säker, så kunde ändå någon i nätverket nedgradera anslutningen. Och det här är möjligt genom två saker. Dels att Internet Explorer tillät en anslutning att nedgraderas från HTTPS till HTTP. Och den andra grejen är att Google, eller Gmail i det här fallet, inte hade implementerat en HTTP-header som heter HSTS, som står för HTTP Strict Transport Security. Hade de gjort detta så hade den här bristen inte gått. Jag har faktiskt inte testat den på senaste tid, men jag får testa den och se igen om de har implementerat den nu efter jag mejlat dem. Sjätte bristen är sensitive data exposure. Det är att en angripare kommer över känslig data, antingen då i klartext eller att det är skyddat med svag kryptering. Exemplen här igen kommer från den första bristen vi såg från SQL Injection. Vi har klistrat in lösenordshasharna i en webbapplikation. Webbapplikationen har knäckt hasharna till oss. Vi ser då att det är också en MD5-kryptering. Svårt att utnyttja detta för att en angripare försöker sällan knäcka krypton. Det tar helt enkelt för mycket datorkraft. De försöker istället komma åt ett användarkonto eller stjäla nycklar eller liknande. Just på grund av detta också så är det inte så vanligt förekommande, men finns det en brist att det är dålig kryptering så är det relativt enkelt att upptäcka detta i alla fall. Och
om en angripare väl lyckas så blir det ju ofta allvarligt på grund av att är det krypterad information så är det ofta känsligt. Kreditkortsnummer, affärshemligheter och liknande. Tyvärr är det fortfarande vanligt att applikationer inte krypterar nätverkstrafik eller mailtrafik. Här är ett exempel med en inloggning på en vanlig webbapplikation. Det vi ska fokusera här på är att stå HTTP här uppe i URL-fältet, alltså inte HTTPS. När en användare då loggar in, nu är det lite dåligt här, men vi kan se ändå att det står username och password. De kan alltså se användarnamn och lösenord helt i klartext. Och de kan då inte bara se loginen, de kan även följa exakt vad du gör på nätet. Sker kommunikation via HTTP så är allting öppet. Det finns ingen säkerhet. Och det här gäller då även alla applikationer som använder HTTP. Även stora CMS-system som Sitecore, Episerver och liknande. Det kvittar hur mycket man har betalt för systemet. Är det inte HTTP utan vanlig HTTP så är det osäkert. Vi kan här se då Sitecores login. Vi ser hur det ser ut i nätverket när den här trafiken skickas. Och ur nätverkstrafiken kan vi då läsa in att de har användarnamnet admin och lösenordet Sitecore 75. Och samma gäller då även när man skickar okrypterade e-mails via SMTP, Simple Mail Transfer Protocol. Ett exempel här när vi skickar iväg lite inloggningsuppgifter till en kundsdomän i det här fallet. Vi ser URL:en, användarnamnet och lösenordet. Vi skickar det. Någon sitter i nätverket och läser av trafiken. Och vi ser i klartext exakt vad det är som har skickats. Då finns det tyvärr, måste jag säga, det finns en del som tycker att jag skickar ingen känslig information via mina mejl. Jag bryr mig inte om någon går in och läser mina mejl och vad jag har skickat iväg. Men det många inte vet, det är att det är inte bara din text och vem det ska till och vem det är från som skickas med. Det skickas även med två stycken strängar som vi ser här uppe, som är så kallade Base64-strängar. De här strängarna kan ju se krypterade ut på grund av att det mänskliga ögat inte kan läsa dem. Men det är ju som sagt var Base64. Det är inte krypterade strängar utan de är bara kodade. En dator ser detta som klartext och det krävs ingen speciell datorkapacitet för att avkoda de här strängarna. Och i de här strängarna kan vi då läsa ut att det finns ett användarnamn, i det här fallet oskar@nerdybynerd.com, och ett lösenord som heter eller som är Cybercom 1. Så det innebär alltså att varje mail som skickas okrypterat så skickas även användaruppgifterna med. Så har du skickat ett okrypterat mail så kan en angripare komma åt mailen, logga in, se alla dina mail du har i inkorgen, alla mail som är skickade. Men också kunna utge sig för att vara du som person och skicka mail i ditt namn. Så även om man inte bryr sig om att folk kan läsa ens mail så måste man även tänka på att har jag skickat ett okrypterat mail så kan de komma in och läsa alla mina mail. Och även utge sig för att vara du. Och då kan det kan få legala konsekvenser och allting också. Så det är väldigt viktigt att kryptera trafiken. Sjunde bristen. Missing Function Level Access Control. Liknar ju fjärde bristen väldigt mycket. Det är bara att här når du inte ett objekt utan snarare ett område som annars borde vara låst. Ett exempel här då är att du kan administrera ditt eget konto. Igen här under Account, Edit Account. Men om angriparen modifierar URL:en och tar Edit Account Admin istället och då kan administrera alla användare så är det här en brist för det ska vara ett låst område. Också enkelt att utnyttja. Relativt vanligt förekommande tyvärr. Och också enkelt att upptäcka för en angripare. Det svåra här är ju att mappa exakt vilka URL:er det är som är mottagliga för den här bristen. Och påverkan varierar då beroende på vad angriparen kommer åt och vad han kan göra. Åttonde bristen, cross-site request forgery. En angripare skapar egna HTTP-requests och försöker sedan få ett offer att klicka på den här länken. Och om offret i det här fallet är autentiserad på sidan så kommer bristen att gå igenom. Exempel här är när du ska byta ditt lösenord. Du skriver in nytt lösenord, konfirmerar lösenordet. Och sen sker själva lösenordsbytet med en get-request som sätts i URL:en. Om en angripare skulle skapat den här URL:en själv, skickat den till ett offer som är inloggad på en sida, så skulle angriparen veta vilket nytt lösenord den här användaren har. Också relativt enkelt att utnyttja och vanligt förekommande. Också enkelt att upptäcka med hjälp av skanningsverktyg och liknande för att se om det finns
CSRF-tokens eller liknande. Och påverkan beror då på vad angriparen får användaren att göra. Nionde bristen, using components with known vulnerabilities. Det är att ett system använder en komponent i en applikation som har en dokumenterad sårbarhet och som sedan utnyttjar den här sårbarheten. Exempel här, en get request i en webbapplikation. Läser in serverresponsen. Vi ser här att servern svarar att det är Apache 228, kör Ubuntu. Angriparen kan i det här fallet gå in och söka på en sida som listar sårbarheter, till exempel CV details eller liknande sidor. Kan då ta fram Apache HTTP-server 228 och få sedan en lista med alla kända sårbarheter som finns för just den här programvaruversionen och behöver då inte leta mycket längre utan kan få relativt detaljerade beskrivningar. Vad är felen och hur går jag tillväga för att exploatera dessa? Relativt enkelt att utnyttja, och om man bortser från cross-site scripting där så är det ju väldigt, väldigt utbrett det här problemet också. Ibland är det inte jätteallvarligt. Det kan vara att det är en komponent som är utdaterad, men det innebär egentligen ingen sårbarhetsrisk för systemet. Men det, som i det här fallet när vi såg att det var webbservern som var utdaterad, så är det ju en väldigt stor säkerhetsrisk då hela servern kan tas över. Och påverkan varierar ju då som sagt var kraftigt beroende på var bristen ligger. Tionde och sista bristen. Unvalidated redirects and forwards. En angripare dirigerar om trafik från en betrodd sida till en sida som försöker ladda in virus, sno information, sprida spam eller liknande. Om jag tar ett exempel från mitt håll så kan det vara att om jag ser en länk som jag går till cybercom.com så litar jag på den domänen. Jag kanske inte tittar så mycket var leder den här länken vidare. Jag klickar på länken och kommer då in på en sida som kanske liknar Cybercom exakt. Har samma inloggningsformulär och liknande. Men att det är en annan URL som en angripare då styr över. Och då tar över min information. Relativt enkelt att utnyttja, men det är också ett ovanligt problem i dagsläget. Om det sker en redirect så brukar moderna webbläsare vara rätt så snabb på att snappa upp detta. Om det är en sida som har dokumenterade sårbarheter och liknande så säger webbläsaren till. Också enkelt att upptäcka, och påverkan varierar då helt på hur angriparen har designat slutdestinationen. Ett citat här innan vi avslutar, det är från John Chambers. Han säger då att det finns två olika typer av företag. Det är de som blivit hackade och de som ännu inte vet om att de har blivit hackade. Och sen även då tre tips hur man ska kunna surfa lite säkrare. Det första är att man ska använda olika lösenord på olika hemsidor. Det kan ju låta som en väldigt, väldigt jobbig uppgift, men det finns bra verktyg för detta. För er som använder Mac finns ju till exempel Keychain. Och om ni använder Chrome, jag tror det kanske går i Firefox också till och med, så kan man använda någonting som heter LastPass, som då sparar ett unikt lösenord för varje hemsida. Och det enda du behöver komma ihåg är ett väldigt säkert och starkt huvudlösenord som du har tillgång till de här andra unika lösenorden. Och använder man samma lösenord och har ofta en mail kopplad så kan man gå in på en hemsida som heter panad.pv. Och där kan man då kolla in sin mail och se, finns den här i någon publik databasdump eller liknande? Och har jag registrerat mig på någon sida som blivit hackad helt enkelt? Den andra är att man ska vara aktsam mot sidor som använder HTTP och ha en inloggning. Man ska veta om att sitter det någon i nätverket och avlyssnar så ser de exakt vad ni gör. Det är helt öppet. Och på samma nivå är också att man ska vara väldigt försiktig med att använda wifi-hotspots utan att köra VPN till företaget eller liknande. Och detta är då också för att all nätverkstrafik här sker ju också okrypterat om det är en publik och öppen wifi. Och då kan det sitta någon och se allting du gör, sno bankinformation och liknande. Och det är ju, om man ska se på företagshemligheter ofta snos ifrån, så är det väldigt ofta det från hotellobbyn. Det sitter någon angripare i en hotellobby och det sitter några och jobbar från en hotellobby, ska bara skicka ett mejl eller liknande och får då full tillgång sen till vad de har gjort. Och den tredje grejen är att man ska granska sina online-konton. Även kolla kontoutdrag, kolla mobilräkningar. Finns det några anomalier? Ser jag något som ser konstigt ut?
Och ser man detta ska man reagera på det på en gång. Och sista sliden här då är en liten summering av alla brister vi har gått igenom idag. Det är, hur enkelt är det för en angripare att utnyttja? Hur utbrett är problemet? Hur enkelt för en hacker är det att upptäcka? Och om det väl finns, hur stor påverkan kan det ha på systemet? Jag har även utskrivna A4-versioner om det är någon som vill ha det här sen.